han har automatstyrningen på. Så då styr den sig själv i raden så att säga. Så då behöver han inte stå fram över ratten. Då är det bara framfarten då. Framfarten, man plockar så här. Jag kommer berätta som så att vi har 33 000 äppelträd. Har vi. Och så har vi också 8 000 päronträd. Och päronträden så har vi skördat första sorten nu här i veckan. Så det, och där väntar vi en jättefin skörd. Päronen ser jättebra ut på träden. Kör man på så här täta rader så kan man automatstyrningen på det. Så den har ett spröte som vi sätter på. Så att då känner den av och så styr den fram hjulen. Den känner av stammen. Det är ju mycket värt. Jo, det är just det. Just det. Stegen.